Vi tittar ner på plattan. Det är vid Dennis Olsson från Svensson. Upp i ledningen. Är på en andra plats. Simon Lögen på tredje. Stefan Kass på fjärde. Bäckman på femte. Och sist har vi Josef Sjöte. Dennis Olsson i ledningen. En skitfängare i första heatet. Ut på andra varvet i ledning för Kiro Olsson, Simon Löfgren, Stefan Kapp. I ledningen Dennis Olsson från Karlstad MC. Det är Kiro Olsson. Lögren. Sen fighten mellan Kiro Olsson och Simon Lögren. Det är ju intensiv. Och samtidigt som Sjöstedt ser att Dennis Olsson kommer och släpper förbi. Elegant. Dennis. Men det ska bli två, men det ska bli tre. Vi går in i sista böjen. Kiro Olsson släpper han till. Det gör han. Det blir Dennis Olsson, Kiro Olsson, Simon Lögren, Stefan Kask på en femte, sjätte plats. Kommer att gå till Anton Björk. Och sist